Hey. Whoa. Oh, min arm! Jag såg det. Oh, jävlar, jag gör typ 100 loopar. Jag såg det. Nej, tjena. Nej. Oh, jag klarar hyfsat. Snälla, gör inte 100 loopar då. Jag gjorde 100 loopar, jag gjorde loop. Och jag landade. Såg du det? Nej. Ja. Alltså, jag är klar med den här bron. Mitt finger är inuti den cirkeln. Jag kan inte styra. Oh. Ja. What the fuck? Du tajma. Oh, backflip. Oh shit. Oh shit. Jag såg det. Jag måste kolla tillbaka sen, för jag såg bara någonting flyga. Vi kan få se det igen. Oh shit. Well, I can't pick any of these up. I give up. All right, Anton, I'm standing right where yours landed last time. Whoa. What? Load the cannon. Man. Oj, oh, fan, alla mina RPG flög ner. Oh! Jag dödade mig själv. Jag bara spammade. Jag kommer säkert skjuta ner dina. Om du vill. Jag har skjutit ner dina. Du kommer vinna. Nej. Du har ju ditt lilla pekfinger på den. Ja, nu gitar jag på stolen till den. Jag sköter igenom dig. Det hände ingenting. Du sköter helt snett. Nej, den är på dig. Jag gillar ditt ansiktsuttryck i spelet. Fan, jag mått. Du är säker? Ja. Är du säker? Första skottet så dödade mig. Jag står lite och skjuter igenom det, typ 100 skott. Och hur såg du det? Maestro, am I wearing a dress too? Oh yeah, I am! I'm not a pervert, I was just looking for a little girl. Apparently you're in the fishing map, Kayla. She's not on a boat, she's just sitting in the horizon. Oh my god. Oh fuck off, I dropped the rod. Hey, look at this. I dropped my rod in the water and I've kept hold of the maggot with the hook on. So I'm doing like reverse fishing, hoping that he'll take the rod and then I can pull him in with the mind games. You did it. Min arm helt knäckt typ. Ta en jävla. Nej. Oh Jesus. Jävlar vad slut den var. Jag har han. Nej. Nej. Där ja. Trout. Boom. Och så gör man sån. Och så där var repro. Bästa varvet jag någonsin gjort.